någon slags jävla kronologi tänkte jag försöka få till. Oklart riktigt hur långt tillbaka jag ska gå. Vad är egentligen intressant? Ska jag vara helt ärlig så vet jag ju fan inte om någonting egentligen av det här är särskilt intressant. Det är inte intressant för så jävla många fler än mig själv egentligen. En sån här en titel kanske ska jag säga som ständigt återkommer när jag funderar över det här. Det är The Unfortunate Sons of Johanna. Johanna Ersdotter. Men grejen är bara att det känns som att hela grejen börjar så jävla långt tidigare än så. På något vis så har jag bara liksom jävla anledning räknar allting ifrån Johanna Ersdotter. Och kanske hänger ihop med det där med att jag liksom ser Anders, hennes son då, Anders Persson Wreeder som den första nutida personen i släkten. Därför att han var den första av de första av de dåtida som levde ända in på 1900-talet. Men inte så jävla mycket med det. Men han hann i alla fall uppleva att det slog om och blev ett nytt sekel. Undrar om han nog inte ens drömt om hur det skulle vara för att uppleva nästa turn of the century när det dessutom blev ett nytt millennium. Millennium 2 som Markoolio uttryckte det. Fast det var ju Millennium 3 det blev. Han är ur spår nu. Ja. Vad ska jag säga? Alltså, ja, jag vill i alla fall gå lite längre tillbaka än Anders. Jag vill gå lite längre tillbaka än Johanna också. Hennes mor hette Anna Jansdotter. Hon kom från Självbefläckelsebo, eller vad fan det heter. Nej, kort och gott Fläckebo heter det liksom. Då får man fläcka vad fan man vill. Men det verkar vara en jävla misär. På något vis så har jag fått för mig att det är därifrån den dåliga genen kommer på något vis. Jag tänker mig Anna Jansdotter som en rödhårig, lite skälmsk mara, liksom. Som det inte fanns något ont i, men som kanske fick lära sig saker den hårda vägen och att det kanske blev lite väl hårt. Vissa är ju inte gjorda för att det ska bli för hårt. Men hon kom som sagt därifrån Fläckebo, det ligger där med Ramnes, Skultuna. Jag har aldrig riktigt varit fram dit jag var. Jag sov ju ute på en torvmosse där i Västmanland. Och då var jag inte så jävla långt därifrån. Hon
kom till Munktorp då med sin dåvarande man Per Holstensson, som sen dog 1814, 2 år innan lilla Johanna kom till världen, september 1816. Och hon hade några stycken barn då. Och så 1816 så var hon gravid igen. Så ogift var hon ju då. Och det är ju jävla oklart om hon hade inlett någon slags relation med Erik Arvidsson redan då. Eller om det var liksom att han insåg, fan, nu jävlar ligger hon risigt till och förvarmar sig. Eventuellt var han far till Johanna, eventuellt var han inte. Det blir svårt att få något redigt svar på det där. Det här med DNA-analys, fan, jag är sugen på det. Så det ja, då ska jag spåra upp några ättlingar till Johannas systrar då. Ah, åt helvete med det. Åt helvete med allting. Han var eller var inte far till Johanna i alla fall. Någon var det i alla fall. Och inte Per Holstensson i alla fall. I så fall hade Johanna det har grott lite väl länge där i sin mors buk. Lite väl länge för att det ska vara sunt. Hur som helst, Erik Arvidsson, han kom från Dra skinnet bakåt Skatteberg, eller fan det heter, där uppåt, lite längre uppåt Västmanland. Säkert en hedersknyffel. Dräng från början, blev sen lantbonde, någon typ av varenda bonde. Det är typ as good as it gets i den där släkten. Men sen fick de ju ett antal ytterligare döttrar då efter Johanna. Sen dog väl de där Erik Arvidsson dog väl 1866 efter att Johannas man hade dött i alla fall. Men i alla fall så Johanna växte upp där på godset Norrvåle. Och jag vet inte om det var så att säga huvudattraktionen. Jag menar, för det fanns ju större gods som la under sig de mindre. Så som det finns liksom Hesta, hörde till Dåvön, och det fanns Sörvåle som hörde till Stäholm. Jag ska kolla upp den. Men det saknar fan betydelse helt och hållet. Hon gifte sig i alla fall med drängen Per Jansson då. Från Helgestad. Hans släkt kom lite mer bort ifrån Örebro-Arboga-trakten, tror jag. Och även Köping. Vad var det hans släkt som kom där bort ifrån himmet eller något sånt? Ja, det spelar inte heller så jävla stor roll egentligen. Där hade de hamnat i alla fall. Det var ju hans släktingar, hans fars mormor eller någonting i den stilen, som hade träda hos Magdalena von Ribbing. Magdalena von Ribbing. Då var den Magdalena von Ribbing, alltså inte hon som
trilla av pinn mera i modern tid. I alla fall Per Jansson. Det är en sån här anonym figur. Av någon jävla anledning fullkomligt jävla ointressant. Jag vet inte vad det är som är så ointressant med honom. Det kan jag säkert vara skitkul typ. Jag räknar inte mitt arv på honom bara. Han kan vara en fan som helst. Han kan dra åt helvete. Så. Per Jansson, hur kul kan det vara? Anna Jansdotter däremot och hennes släkt. Där har vi mystiken. Per Jansson. Men jag tror, jag vet inte om de flyttar till Norrvård direkt. Anders, deras tredje barn då, deras andra överlevande ska man säga. Han föddes 1842 och då bodde de på godset Hesta där i Munktorp. Hesta som låg under Dovön som sagt. Men sen bara tillbaka till Norrvården där Johanna var född, där hennes far fortfarande tjänstgjorde som lantbonde då. Jag vet inte om det kan ha haft med det att göra, att det kändes fördelaktigt. Att han avancerade från dräng till arrendator alltså. Men jag kollar upp också var Johannas släkt kom ifrån. Anna Jansdotters alltså. Möjligen om de också kan ha haft några band uppåt Fagersta trakten eller någonting i den stilen. Men 1842 som sagt så föddes där på Hesta Anders Persson. Han som sen träffade Carolina Grönlund. Det lustiga var, alltså då, jag vet inte hur överenskommet det var, men det var i Kungsör de gifte sig. Hon flyttade dit först och sen han flyttade dit alltså i och med att han tog värvning. Och kom passande nog till just den gården. Jag vet inte, det känns som en jävla slump att de ska växa upp alldeles intill varandra och sen bara råka hamna på samma jävla gods, Öster, Säby, äger. Men så det kan ju vara att han tog värvning just därför. Eller att han hade pratat om att ta värvning och att hon därför såg till att få känns som piga där. Det är också sånt där som det blir jävla svårt att få några rediga svar på. Men det lustiga är också att 1864 när jag bar av dit så hade båda deras hans far respektive hennes mor Per Jansson respektive Kristina Jansdotter hade dött den där vintern av helt olika skäl. Bara 3 dagars mellanrum. Och båda kommer då på idén att flytta till Kungsör. Ja, det är så jävla snurrigt och så jävla ologiskt allting. Men det gjorde de i alla fall.
Ja, alltså grejen som sådan med att flytta till Kungsör, men de visste väl inte vad de gav sig in på. Vad fan kan de ha känt till om Kungsör? Sen dör en förälder, så vad fan ska man hitta på? Och 25 år tjänstgjorde där då. Det finns lite så uppteckningar om... Uppteckningar heter det så? Nedteckningar snarare, tror jag. Om när mönstren ska ha varit ungefär 1,65 lång. Ja, det är typ som de är i den där släkten. Så det var inget anmärkningsvärt. Men... han fick då namnet Vreder för att det var det som hörde till gården. Och han blev den sista Vreder på Österkäve för att den som kom efter sen, han fick soldatnamnet Säv. Tror det var han som drunknade under någon övning. Det kan ha varit så. Blev ersatt av en annan Säv. Men sen infördes ju 1901 det här med allmän värnplikt. Men det är väl i så fall det enda som överhuvudtaget har fått den stackars lilla ilskna Anders att gå till historien. Att han var sista Vreder på Österkäbi. Fy fan vilken bravad alltså. Jävla kille det där. Och sen hängde han sig då. Begravningen sker i tysthet. Och då, jag vet inte om han begravdes i vigd jord. Jag vet inte om han fick vila bredvid sin Carolina då, som dog 1879. Eller om han bara liksom... slängde han på någon ohelig komposthög någonstans. Det är ju också höljt i dunkel. Det vore ju kul att se om... Men fan, gravar underhåller man inte länge. Speciellt inte när det gäller enkelt folk. Annars så, det skulle vara jävla intressant att kolla fall... Det finns några uppgifter om var... farfars farmor, Carolina Grönlund, kan tänkas ha lagts. Men det var åt helvete med det. Skit i det. Ligger kvar gör de väl, men det finns nog ingenting som skvallrar om den exakta platsen.